konstruera saker, så då kan man inte låta dem vara original heller. Nej, precis. Du fick en 140 ampere generator här istället för den 30 ampere standard. Så att... Ja. Men jag bär ju 600 kilo utan problem. Okej. Och då var det lite för mycket. Jag är ju medveten om det, så att det är ju mitt eget. Det är ju inte tillverkars fel att inte hålla dem och hantera dem på det här viset. Nej. Här ska vi titta på vagn och Det tycker jag. de grejerna. Ja, då gör det. Vi gör det. Perfekt. Här har jag en planeringsskopa jag byggt om från en vanlig grusskopa, om man säger. Ja. Till en lite större traktor, då byggde jag ju om man till en planeringsskopa istället. Ja, just det. Och sen har jag ju en tandskopa där. Sen har jag en sorteringsskopa, sån här gallerskopa. Jaha, okej. Ja. Jag skar ut botten ur originalskopan och satte ribbor. Nej. Som en... Det har varit bra. Ja, gafflarna de följde ju med när jag köpte den. Och... Ja, just det. Sen har jag en sidovinge som står där under snön. Och... Ja. Så då kan man ju fara och skära plogkanter om man vill. Då. Väl gömd. Den är väl gömd. Ja. Sen senaste grejen jag byggde ihop nu, rangerkrok, det var ju bara 2 veckor sedan. Ja. För att kunna flytta vagnar och grejer. Ja, exakt. Ja. Eller släpvagnar eller vad som helst. Sen har jag lite egenbyggda skopor till vagn. Ja. En profil och en vanlig. Och... Ja, just. Så jag ska kunna rensa lite diken och... Ja, det är inte så dumt. Nej, det är bra att kunna göra lite allt möjligt med de här Ja, små grejerna. ja. Jag har ju, det där är ju en billig modell av timmervagn Ja. som jag svetsar ram på. Så att det är ju ett Avesta original då, grusflak. Ja. Men den här ramen, de här hylsorna, Ja. det är samma avstånd att passa i vagn. Jaha, okej. Så då kan jag lyfta över. Skulle jag då behöva drift och kran och allt när jag ska hålla på med något gårdsarbete eller något, då kan jag ha vagn där. Ja. Men ska jag, vi säger bara ner i gropa och hämta gruslass eller något, då kan jag ta den här vagnen. Då slipper jag vikten ifrån kran och Okej. alla de grejerna då. Ja. Perfekt. Nej, så här är ju spektaklet kan man väl säga. Ja, men här är det några riktiga grejer. Ja, det är ju en Avesta 4.2 i grunden själva vagn. Ja. Som jag har förstärkt upp lite grann. Stumma han på längden, för de är ju justerbara. Du kan ju flytta boggen original. Ja. Men jag har stumman på den längden jag vill ha och för att få någon palla bättre som jag använder den. Okej. Ja, blir lite... Eller ja, vad vinner man på det? Ja, det rör sig ju mindre. Ja. Det blir ju stummare. För jag har ju förstärkt hela centrumbalken och lagt på extra balkar på sidorna. Och Ja. det höjt upp krantorn och korta pelaren och, så att den ska bli starkare och lite högre lyfthöjd. Och. Jajamän. Sen är det ju helt egenbyggt hydraulsystem med kraftuttagspump. Dubbla 19,5 kubikspumpar. Så jag kan ju köra då. Då har jag en flödesdelande ventil som gör att jag kan köra grip och utskjut medan jag kör resten av en kran utan att få hacken. Jaha, okej. Sen då när jag kör med det där rullmatade aggregatet som jag har byggt själv då kan jag ju, då kör jag ju det på ena punkten då. Ja. Så allting är väl i princip helt egenbyggt här. Förutom vridhuset, det är från en skogsvagn. Och så givetvis själva hydraulkomponenterna då. Ja. Men allt från matarvalstar till kvistknivar till svärdshållaren är helt egenbyggt. Ja. Med integrerad tank då. Ja.
för smörjningen. Hur långa bitar kan du ta med den här då? Är det... Ja, upp till... Han är ju byggd för upp till 25, men jag körde igenom 35. Ja. Men då får man ju jobba lite grann då. Ja. Men han trivs ju bäst emellan, om man säger 10 till 20. Ja. Då går det ju riktigt bra. Han matar ju 3 meter i sekunden. Ja, fan. Men sen tar 25 hästar slut. Ja. det går som inte att lura lagarna. Effekten tar slut till slut. Det finns begränsningar. Ja. Men du, den här skulle man ju vilja se in action. Men, Ja, men det kanske går att klippa in någon film som jag har filmat sedan tidigare. ja, precis. För jag har ju lite klipp i telefon Ja, och sådär då. ja. Annars får du göra någon mer besök Ja, jag tror att vi ska komma hit någon fler gånger. när han är i action. Ja, det håller på med något bygge. Ja, en framdel till det här också, men det tar nog några år innan det är i drift. Ja. Det är många 100 000 innan den är i drift. Många timmar också. Ja. Så att nej, det enda problemet jag egentligen har haft med vagn, för att ta en här vagn och sätta den bakom en sån här liten traktor, Ja. det är dragstången och ramstyrningen. Ja. Det blir lite för klent, för en fyrhjuling den kan du ju nästan inte backa med. Nej. Minsta lilla du backar du tar emot och viker ju ihop sig, eller för det är ju för lite vikt. Ja. Så att bultarna och det som håller ramstyrningen, det här då, Ja. det har jag ju fått förstärkt flera gånger och göra grövre och grövre. Ja. För problemet blir när man backar och så styp en stubbel bakom ena däcket, då knäcker du bara ihop Jaha, okej. ramstyrningen. Ja. Men det märker du aldrig när du har 200-400 kilo fyrhjuling för. Nej. Men har du 1800 kilo traktor, det blir ju liksom. Ja. Då blir det helt annat. Här är det lite... Nej, det är ju inte liksom superkomfort att sitta baklänges, men man kan ju sitta på tvärn. Och då får man ju liksom visa sig lite, men Ja. vi kör ju driften på vagn här då. Och den har jag ju harmonerat in så att lågettan på traktorn, då kan jag slå i drivning framåt. Ja. Och då har jag ungefär 50-120 bars drivtryck Ja. hela tiden, så då liksom ligger det och harmonerar. Då vill vagn putta liksom traktorn lite grann. Okej. Och kör man brant ut för dem med lass, då kan man bara sitta liksom med armen och dutta på backen. Jajamän. Så då kan man liksom hålla emot när det... Så att inte vagn ska trycka kultraktorn. Ja, just det. Det är inga problem att göra det. Trycka i kultraktorn om man vill det. Nej, det går ju rätt lätt om det bör på vara. Sen har jag ju då... Det här är ju paketet som jag sätter in i traktorn här. Det här är ju för att driva vagn. Ja. Så då har man i princip för att köra, då lägger man handen så här. Så drar man spaken emot så. Då klämmer du ihop rullarna. Ja. Och så har du framåt och back. Så då håller du bara spaken och så trycker du framåt. Då matar trädet liksom ut. Sen har jag, det här är svärd ner och upp.
Amen. Och den här knappen, det är för att starta kedjan. Okej. Så då blir det att då lägger man lillfingret på knappen. Ja. Då startar kedjan och så drar du ner. Aha, precis. Och sen när du släpper så här då kan du köra upp svärdet. Det blir som en enhandsfattning. Ja, och de här är för att styra bordet. Ja. Snurr och tilt. Ja. Så det är ganska simpelt. Jaha, är det? Fast man måste ju tänka lite innan man tycker att det är ganska simpelt. Ja, jag kan tänka mig så. Det är inte bara eller? Första version, när jag hade ju den här bakom sexhjulingen. Ja. Då satt ju liksom han var en meter längre och så satt ett som en liten kur här. Okay. Och så satt en 15 hästars briggsmotor, gräsklipparmotor. Med pumpar och grejer då. Så jag körde ju den här bakom sexhjulingen först. Ja. Sen då har jag ju förfinat han år för år då, sen jag skaffade traktorn. Jag gjorde om det här kranstödet och kortade ner så mycket det gick. För om det ligger träd tvärs över och så vill jag lyfta upp det och lägga ner i bordet, då stöper ju. Men den här han är ju ledad. Så om jag lyfter och tjongar in här, då tiltar han in så där. Ja. Då kan man bara ta tag i gipen och kasta ut den igen. Lite sådana här saker eftersom. Ja. Jag gjorde ju hela den här lite snyggare, hela sågenheten. Förra hösten gjorde han helt ny. Alltihopa då. Ja. Så han varit lite snyggare och lite bättre. Och Men, så har jag ju satt jag ju dit även en toppkniv, för jag hade problem att när det gick tungt då kunde ju stammarna resa ur aggregatet. aha, okej. Så då satte jag dit en toppkniv och så har jag en mekanisk diametermätning här. Ja. Det är ju som en justerbar klack kan man säga. Så att då när du stänger den här kniven, när du ser att det blir mellanrum mellan kniven och virka, då vet du att då har du under en viss diameter då. Om jag har timmer till 10 cm, vet jag att det är mellanrum, då är det massa ved. Ja. Så att det är väl ungefär så. Ja. Något mycket mer är det inte att säga om det här då. Det är väl mer att sån här är roligare att se när man kör den än att titta på. Så kan det vara. Så kan det Om vara. man inte är konstruktör så då kan man ju tycka sådana detaljer var intressantare än själva körningen. Ja, nej men det är ju lite... Det är mycket styrningar och hydraulik och allting sånt som ska fungera. Ja, och för att det funkar med den lilla effekten, det är för att jag har satt in några ventiler som gör att jag gör aldrig av med mer effekt än vad jag behöver. Nej, just det. Så istället för att köra ett konstant trycksystem eller någonting, då krävde ju en viss effekt hela tiden. Ja. Men jag har gjort något special med några ventiler som gör att det går inte mer än vi säger 1 hästkraft för att hålla ihop dem där. Det går inte mer än 0,2 för det. Istället för att traktorn får jobba på fullt hela tiden. Så då går traktorn ganska lätt. Förutom när du kör sågen och när du matar då. Ja. Då krävs ju 25 hästar, men annars går den ganska lätt. Okej. Ja. Är det någonting som du skulle kunna tänka dig att göra om på den här då? Ja, det är ganska mycket. Ja, men jag gjorde ju ny avställare, gjorde jag ju ny nu förra. Ja, det var ju nu i höst. Ja. Eller jag gjorde den här förra hösten. Tidigare hade jag en bygel. Ja, den stod där. Ja. Ja, då fick man liksom lyfta över den, hänga in och kedjor och grejer. Nu har jag försökt att korta ner tiden det ska ta att koppla lös. Så då har jag en här som man kan justera. Och så sen är det en grej till när jag har den här. Då kan jag ju rangera vagn. Då kan jag ju ta det där redskapet, kroka i och flytta liksom med frontlasten, kan jag ju än att behöva koppla han. Ja, precis. Det är några ventiler jag skulle vilja montera och Det finns lite ja, det är hur mycket som helst. att utveckla. Men det måste vara någon rim och reson. Ja, så är det. Så är det. Ja. Tiden räcker inte till. Nej, men det där... I garage så har jag ju även en gräsklipparmotor som jag håller på att bygga till sol och sågen. Jaha, okej. Bygga allting från grunden då.
Ja. Förutom själva motorn. Så istället för att behöva köra med motorsåg eller el då, så då är det en bensin på 12,5 hästar. Jaha. Så det är mycket konstruerat. Mycket roligt. Ja. Ja. Då har vi sett de där grejerna. Då har vi bara tittat lite på skotaren kanske. Som du håller på med. Ja, Eller skotarhytten. ja, framdelen. Ja, Ja, det går. för att se om vi ska komma tillbaka. Det går ju att lägga in några sneak peeks bilder. Ja, Vi har ju inte direkt filma den men vi kan ju ta lite sneak peeks bilder så att så kan vi göra. vad som kommer framöver. Ja. Men fan, vad roligt att träffa dig. Ja, det är samma. Vi får väl se vad det blir av det här. Ja, jag tror att vi måste ha några besök till hos dig framöver. Ja, du är välkommen. Perfekt. Ja, tack så mycket att du fick komma. Tack själv.